Vi rullar. Massa mjäll och grejer. Jag blir så torr. Det löser vi. Sommartorr är jag. Nu är sommaren här. Skitsamma. Ni har ju sett värre. Eller kanske ni tar. Café och regn, avsnitt 7. Välkommen tillbaka. Förra veckan var vi ju i Norrbotten och hälsade på Dennis i Töre, eller hälsa på. Det var flera som trodde att jag åkte dit faktiskt. Det kan ju meddela, det gjorde vi inte, utan vi bara var en annan bardel här på Facit. Café och regn för er som är nya tittare. Finns ju inte så många nya, eller vad säger du Robert? Ja, men ständigt 13 nya i veckan. Ständigt 13 nya. Det här är vi har inga siffror på det. Nej, vi har inga siffror på det här. Vi vet inte riktigt hur vi kollar av den här YouTube statistics. Men vi ska gå en kurs, har vi sagt. En sån här vad heter det sån här jobb? Yrkesutbildning. Yrkesutbildning ska vi gå. En sån som Robert går precis just nu. Han gör praktik hos sig själv. Robert är alltså bakom kameran och vi har sagt att det här är lite som Mattina. Ni vet tidigt SVT 2000-tal måste det vara, va? 2001 var dålig det dålig kom på Martinas timeline. Ja, efter 9-11 slog hon igenom. Som så mycket annat. Är det någon slump? Hör de ihop på något sätt? Ja, du menar att Martina har med Al-Qaida att göra? Jag tror inte den. Den ska vi nog inte dra igång. Men om ni har något koll på det där, jävla konspirationsteori. Ja, Martina och Al-Qaida. Nej, men det vi gör i den här kanalen är att vi provar en sprit och så gör vi en cocktail. Och sen ska de gå som hand i hand. Sen pratade vi med vår gode vän David Kringlund när vi var i Göteborg och sa han så här: ni behöver inte göra två drinkar, det räcker med en. Nu kommer vi också in, det här är fredagsservice och det är brännmålsyran här i Umeå. Men det här släpps vi alltid på torsdagar, va Robert? Det är torsdag, torsdag. Idag. Det är torsdag idag. Det är torsdag idag. Och därför släpper vi det idag. Idag ska vi fortfarande vara kvar i Norrbotten. Ska vi dricka gin. Gin, som ni ser så är den ganska utformad. Den är väl lite så här, man skulle kunna säga att det är lite influerad av parfymindustrin. Dock inte innehållet ska sägas. Utan ganska citrusdriven gin. Fruktansvärt snygg, sticker ut på hyllan. Kill som heter Johan uppe i Peter som gör det här. Helt jävla fenomenal. Väldigt mycket citrus som sagt. Och vad gör man på den här tänker ni? Först ska vi ju lukta lite på den. Kanske smaka lite så där lätt bara. Inte jättemycket, men lite. Vill du också smaka, Robert? Nej, tack. Det är bra. Nej, Robert har slutat dricka. Jag jobbar aldrig och dricker samtidigt. Mm. Det var en lögn. Jobb, då måste man ju få lön. Det kan vi meddela också. En väldigt jävla rund, härlig gin. Och har ni inte testat den här, köp hem den. För det här blir väldigt mycket. Jag tycker att det här är den svenska varianten på en Tanqueray, skulle man kunna säga. Väldigt härlig och jävligt rolig att jobba med i cocktails. Och då undrar ni, vad fan gör ni med det här då? Sluta surra så jävla mycket. Och ni har helt rätt. Nu ska vi göra en, ja men en French 75, fast lite mer försvenskad då. Så en 4 gin. 4, då menar jag alltså 4 centiliter. Eller 4000 nanoliter. Och så har vi 3 centiliter äppelsyra. Och det är den äppelsyran vi använder alltid här i kanalen. 1,5 centiliter honungsvatten. Så där är honung 60% och 40% vatten. Oerhört enkelt. Köp hem någon honung ni gillar. Köp inte den här skiten de har på ICA, utan köp någon lokal. Supporta det lokala. Is, tack. I en chaker. Chaker och Nel. Och han spelar Lakers, va? Ja, nummer 8. Ja. Nej. 24. Nej, jag vet inte. Skitsamma. Skaka så ni får en härlig sörja. Ja, det här är gott. Nu ska vi göra en liten bubblifiering av det här då. Som han säger, vet han? Pontus. Vi tar om Norrbotten. Vi trycker på play för vetenskapen. Ja, exakt. Nu ska vi... Vi har ju allting som sagt svenskt här. Har man inte det så köp något bubbligt. Ja, men någon kava eller helst champagne såklart. Vi använder Sav nere från Frösön. Sav 1785 heter den här. Det gick så himla bra för dem som gick i konkurs. Så då köpte jag upp alla flaskor som fanns kvar. Oerhört jävla gott. En petnatt helt enkelt gjort på Sav. Så när man gör en sån här en cocktail med skumpa i, så kör ner det i shaken på en gång. En skvätt. Skvättilott.
En rumänsk saga, va? Skvättilutten och hans vänner. Hette han det? Skvättilutten. Kanske den här drinken ska heta Skvättilutten. Det låter som jävlar att du ordvalsar idag. Jag gillar det. Det är torsdag. Silar man upp där i ett champagneglas. Kommer jag så här. Nu spillde jag också. Jävla skit. Det är inte första gången den här YouTube-serien kan meddela. Nej, det kan man ju meddela. Vi kommer få statistik på det här. Havtorn. Den här har vi skrivit om förut. Den här sprayar vi så där upp, ner. Kors och tvärs. Oh, Skvättilutten. Kan den inte heta. Nej. Ja, men det är en svensk 75. Fast det är inte en 75, det är en lite mindre volym. Ja, men vi tänker så här. Idag räcker det med en drink. Inte för att vi har någon tidsnöd, det har vi aldrig. Men mest för att David sa så här, skärp er nu, gör lite kortare avsnitt. Så det här blir kortare, Robert. Det blev det definitivt, jag är glad. Jag är glad. Testa den här hemma. Och som sagt, har ni inte äpple eller äppelsyra som vi använder, ta citron eller lime eller vad ni tycker. Jag tycker citron blir nästan fräschare när man ska ha något och göra en French 75. Vi använder honung, så man skulle kunna säga att det här är kombinationen av en business och en French 75. För er som är lite nördigare. Skål! Ha en trevlig helg.